Paret. De släcker lampan och dess vita kupa skimrar ett ögonblick innan den löses upp som en tablett i ett glas mörker. Sedan lyftas. Hotellets väggar skjuter upp i himmelsmörkret. Kärlekens rörelser har mojnat och de sover. Men deras hemligaste tankar möts som när två färger möts och flyter in i varann på det våta pappret i en skolpojksmålning. Det är mörkt och tyst, men staden har ryckt närmare i natt med släckta fönster. Husen kom. De står ihopträngd väntan, mycket nära. En folkmassa med uttryckslösa ansikten.